Jag var på väg att ge upp. Och jag bor här i Lumparsund, i Lumparland på Åland med min man. Och det här är vårt paradis på jorden. Imorgon. Fått torka mina kläder som jag tvättade igår. Helt underbar dam. Hej, jag heter Eivor Rosenblad. Som bjöd på kaffe nu på morgon. Men det har slutat regna i natt. Det har varit plus 10. Ofantligt mycket mygg, flugor. Och jag har en liten snok till granne som har ringlat här. Så startar dagen med ett jättesjälvförtroende. Och var glad för att jag skulle möta upp en reporter, Maria Hamn. Med min kunskap och navigering så slutade det med att vi missade varandra. Med hästlängder. Och sista timmarna var det blåsigt. Jag var rätt utmattad för jag hade inte stannat och ätit något under dagen. Och slutade med att jag var på väg att ge upp nästan. Jag var så utmattad. Blöt. Det började regna. Vattnet var slut. Jag var slut på sötsaker. Det var tufft. Igår tvättade och idag har jag fått det torkat. Nu känns allting bra igen. Så nu är vi på väg. Mina barn, att jag skulle vilja hitta på mer äventyr med dem. Kanske jag behöver inte 2 veckors äventyr, men det kanske en helg. Jag saknar dem ofantligt mycket. Jag får ta tag i det när jag kommer hem. Ena locket på en av de små utrymmena ramlar loss. Så nu har jag en öppen ficka där bak. Känns mindre bra. Försöka fixa det så fort som möjligt. Så att jag inte får in vatten där. Från hård motvind. Till helt plötsligt helt vindstilla. Bara på 20-30 meter. Bra. Ska försöka fixa till min. Mitt lock. Oh,
på några kilometer för att komma till Åbo skärgård i Finland. Så nu är det rätt så strömt. Man får kämpa på rätt så bra. Varmvatten. En finsk riktig bastu. Ja, det var precis så basta. Hur skönt som helst. Rena liksom. Nu mår man som en prins igen. Jag ska vilja tacka Eivor för den nybakta muffisen. Och hoppas att släktträffen blir bra. Och att er paddeltur nästa vecka, du och din syster, att ni får en fantastisk vecka.